Kör en close-up här. Jag kör, sätt dig lite på sidan. Där. Fan, det är skrattisk. Brukar du göra det eller? Det där och fröd, det läste jag faktiskt. Om jag låg i livmodern. Men det är ju likadant med människor. Det finns inte en livsidig människa nästan. Möjligtvis de här som håller på med professionell yoga, alltså på superyoga, de är ju ofta... har sån kroppskontroll så de är liksidiga. Munkarna. Ja. De sitter i lotus.